också från Linnea. Och hur resonerar man nu när det är två klubbkompisar som möts på det här sättet? Kan det verkligen bli någon bra SM-final då, Hasse? Ja då, det är inga problem. Det har boxats för fullt här med. Vi är kamrater allihopa och de är ju klubbkamrater och boxarkamrater. Men ändå när de står här, då är det ett SM-tecken som gäller. Det är ingen kompisboxning här inte? Nej, det är det inte, utan det är vi fullt kör. Och det är Giovanni Alvarez som har de främsta meriterna sedan gammalt här. Marcus Fowler kommer väl lite till korta i den historien. Alvarez börjar bli... Oj, där ligger han ner. Det var en fin träff han fick in där och en räkning ganska tidigt i matchen. Väldigt fin slag han fick in där. Nej, domaren bryter och han blir alldeles upprörd, Marcus Fowler här. Han vill gärna fortsätta men domaren bryter matchen. Oj, vad ledsen han är. Men det var rätt tycker jag. Ja, Giovanni Alvarez återigen svensk mästare. Och då är det dags för de stora grabbarna i 91-kilosklassen. Det är tungvikt och här har vi Andreas Gustafsson i